Ja, blooper. Tror visst du är rolig. Ner Mario, ner. Så man gör det. Oj, oj. Waluigi blev 10. Här har vi fuskgubbens spana. Åh, nej, inte nu igen! Waluigi ligger längst bak. Nej, inte nu igen. Och så blooper. Varför var du tvungen att komma? Det var Luigi, jag är nästan i kapp dig. Yes, jag varvar var Luigi. Han blev sist. Detta är en unik bana. Yeah.
Ja, kanske. Det är några som ville köra på rälsen originalet. Nu är det en del av banan. Yes. Yes. Åh! Ursäkta? Men för det hela, varför måste allting hända? Coolaste banan. Han är så nära. Varför får jag bara pengar? Upp! Jag kunde dodga den. Bang, bang! Återigen, alltså en sån originell idé, en pinballmaskin. Och det är enda banan i hela serien som har ett alldeles eget ljud när man får ta ett item.
Nej. Hur kör du fusk, gubbe? Nej.